Peter och Planet har ju landat ikväll i Harads i Norrbotten. Kanske inte metropolernas metropol. Men turister som tar sig från hela världen för att bo i trädtopparna kan även prova på andra aktiviteter som hundspansåkning, åka miniskidor bakom en häst, träcka eller göra village walking. Och det rekommenderar vår guide Sofia. Och det handlar det om Harads som alltså lokalt sådär. Alltså, då får man gå på rundtur här i byn och så får man höra då berättelser om byn, både legender och sanna historier, och så får man titta på de sevärdheter som finns, och sen blir man inbjuden till någon här i byn som bjuder på kaffe och fika enligt norrländskt vis, och så berättar de om sin historia, varför de har valt att bo här och så. För det är ju så att om vi reser utomlands så söker vi hela tiden det genuina och får träffa folk som bor där. Det är inte bara de här turistsakerna, det blir ju mer och mer så, det resandet. Och varför skulle inte de tycka att det var lite intressant att göra det här? Så det, den tror vi på mycket. Och förutom allt det så kan turisterna också åka upp till moderkojan, som den kallas, som är upphovet till hela det här hotellkonceptet. Kojan byggdes av Jonas Selberg, en Haradskille som efter flera år i Stockholm tröttnar på betongdjungeln i storstan och längtar tillbaka till naturen. Under tiden som han bygger sin fristad högt uppe i talltoppen gör han den fina dokumentärfilmen Trädälskaren. Och det är den fristaden vi på Peter Planet är på väg till nu. Vi åker vidare här på vår lilla tour runt Harads. Nu kör vi in här på en liten skogsväg. Nu är vi alltså på väg till ursprungs... Vi kallar den för moderskojan som byggdes i den här dokumentärfilmen Trädälskaren. Bara för att visa er hur den ser ut. Den ligger alldeles här nere vid älven. Det är väldigt mysigt och långt ute i skogen här. Mycket chans till att se vilt, alltså älg och ren och allting. Vi ska ut i skogen. Det är så fint. Det är så fint. Jo, hon är helt mållös. Hon bara... För en gång skulle hon tyst. Det är ett fantastiskt orange guldsken som kryper fram här mellan tallarna i den vita skogen. Det låter ju som klyscha efter klyscha här när vi ska försöka beskriva hur det ser ut. Men det är faktiskt för, ja, som ett vykort från Norrbotten. Vi får kolla in bilderna på hemsidan sen. Och nu är vi alltså på väg mot den här trädkojan som var med i dokumentärfilmen Trädälskaren som de byggde då. Och den är väldigt, väldigt högt upp i en tall, kan jag tala om. En väldigt brant trappa upp. Men det här är en riktig trädkoja som man tänker sig att man ville ha eller försökte se på att bygga när man var liten. Kan du ta en bild på mig? Ja. Här står... Ha. Nu ska vi upp för den här branta stegen. Jag vet inte riktigt hur jag ska kunna hålla i micken och klättra samtidigt. Ja. Så. Åh, oh, riktig träkoja alltså. Ja. Inte så stor. Nej. Väldigt basic. Men... Och så en balkong som man kan sitta på sommarkvällarna på. Det är... Här ute som Jonas mormor sitter i dokumentärfilmen och gråter för att hon tycker att det är så vackert att se ut här. Ja, Pernilla, rätt så storslaget. Ja, minst sagt. Jag tror att det kanske är dags för oss att bygga en träkoja utanför redaktionen. Men lätt.